Det är så jävla rent här nu så jag tror man skulle typ kunna föda ut ett jävla foster på golvet bara smock. Kanske vi ska göra öppna en förlossningsklinik istället. Det vore något. Förlossningsklinik? Alltså istället för att låna upp på huset och resa till Thailand, det vet du fan alltså. Jag har ganska dålig hand med barn sådär alltså. Men alltså du är ju tamme fan underlig. Va? Alltså ibland funderar jag på om du har någon liten autism som håller på att blomma ut i skallen där. Vi kanske måste skicka in dig på någon röntgen och göra någon jävla utredning, Billy. Vadå, man behöver väl inte vara autist för att man inte klickar med barn, eller? Men snälla, lilla jävla mushuvud, det var ett skämt, jag skojade. Alltså, självklart ska inte vi öppna en BB här hemma. Va, eller tyckte jag ser ut som en förlossningsläkare? Ska vi ha höggravida kvinnor på ditt databord och sitta och förlösa ut dem med navelsträngar och vigvatten och allt skit som fladdrar ur den där fiffelurisarna? Förlåt, jag bara tänkte väl. Ja, men tänk inte för fan, tänk inte. Fy fan, du är kokobollo ibland alltså, det är... Åh! Oh.